på YouTube. Eller inte på YouTube ska jag säga. Jag kollar på de som är populära. Oftast är det så ungefär som nu för mig här. Det är liksom inget speciellt, men man gör något speciellt. Till exempel ta något hem. Ja, cyklister så här. Cyklister kommer i Stockholm, det är den största trafikboven. De cyklar som dårar i Stockholm. Bara så ni vet det när jag går förbi Dramaten och sådär. Jävlar, de cyklar som fan. Ta med en pinne och dra in det i framdäcket på den. Nej, men jag vet inte att säga om det är de populära på YouTube. De är miljoner. Oftast, ja, snygga. Så viftar de och far och så pratar de om precis ingenting liksom. Ja, idag ska jag stoppa upp en tandkräm i näsan. Jag förstår att när jag var yngre så ville jag, sökte vägledning och någonting. Men liksom, jag hade de här. Jag är fortfarande den här generationen som läste 1800-talsromaner. Nu har jag lyssnat på dem. Det måste jag alltid säga. Så att jag inte suttit och bläddrat mig igenom. Men jag har lyssnat mig igenom dem. Det får man ju göra nu för tiden. Kommer en sån här. Jag hittar en pinne. Ska vi sitta här en stund? Ska man ju sitta och prata för sig själv så här. Det är alltid någon jävel som ska glo. Jag har ju en burk i för sig så jag kan ju, jag pratar inte för mig själv, jag pratar med Ilse. Jo, men så ska man kommunicera bra. Ja, jag är fascinerad. Det är sån, Sverige är störst och de har på med sån här meningslös sån här skit som man har på med roliga timmen och i skolan. Så om jag hade kört om pranken så hade det, man blivit, jag tänkte ju aldrig att det kan bli populärt. Det är så här. Och sen när jag hänger på då den här skiten som man måste betala för. Dränerar ut bajs genom Barkman. Jag säger det, Mello är värsta, jag vet. Värsta jävla. Och det är för att jag inte har fått ligga med låtarna. Men ja, så är det. Och så vidare, ja. Men liksom kortfilmer och filmer överhuvudtaget. Man bara, oh my god, SVT, de har checkat in sjunde inseglet i remastered. I remaster liksom. De har kört igenom en Jesusduk nere på Scandic Big Story. Alltså där de där gamla apkändisarna som har blivit citronkändisar idag. De får ett jobb liksom. Och sen har man någon sorts chefer och så. Och idag ska det vara målinriktat. Han biter på en pinne istället. Eller hur, Lisa? Man biter på en pinne så är det bra. Bort under björken. Här skulle jag inte kunna suttit i början av. För det första skulle det se för jävligt ut. För att det hänger inga grenar. Det skulle inte se klokt ut. Och så var hon med briller där. Och kollade hon snett. Och försökte kolla om det var någon galning där. Så vår samhälle har blivit. Och kollade om det finns galningar överallt. Om man sitter så här. Om jag hade suttit här utan löv. Då hade jag varit kunde, och utan hund. Nej, satan. Kommer någon med hund? Måste ju sitta här ännu längre. Eller så. Oh, han försvann. Han är lika förvirrad som jag.
år nu så hade det inte varit någon lö. Då hade jag allergin antagligen. Jag hade nyst ihjäl mig. Mm, ser du, vad skönt här under trädet va? Ja. Gäspar till en del. Ja. Ska vi gå in?